Restaurangen, som hade funnits i 60 år, upptog bara främre delen av den gamla byggnaden och nu skar hennes röst genom sorlet. Låt vara att det inte var någon bedrift vid denna tid på dagen när gästerna ännu var ganska få. Och Whitney drog till sig uppmärksamheten även på Matthews, där man var van vid aparta och temperamentsfulla gäster. Att gå ut i sällskap med Whitney, det var ungefär som att valla en vit sibirisk tiger, det hade Tess upptäckt redan under deras gemensamma college-tid. Whitney var sällan tråkig, alltid i centrum för uppmärksamheten, men också lite oförutsägbar. Ja, Lloyd har suttit inne, började Tess, och strödde pepparflagor över den traditionella tomatpajen. Whitney hade valt husets specialitet, en krabbpaj. Men Tess, som var allergisk mot skaldjur, undvek denna lokala delikatess. Såvida hon inte kände att hon behövde en anledning att lämna sällskapet lite tidigare, utan att vara oartig, då var en liten allergichock oöverträffad. Har han? Han har suttit på häcke för bilstöld. Ja, Crow vill inte anmäla honom, för då kommer han nästan säkert till fängelse igen. Och den här gången blir det inte ungdomsfängelse. Men även om han inte är en biltjuv i strikt mening, så har han ju smitit från en olycksplats och du är skyldig att tala om för polisen vem han är, annars betraktas du som en medbrottsling. Crow gav polisen ett påhittat namn, sa Tess och kände sig fortfarande dum för att hon hade låtit honom komma undan med det. Bob Smith. Men är det inte olagligt att ljuga för polisen? Typ. Men eftersom ingen blev skadad är det inte direkt prioriterat. Och ja, Crow ljög inte när han sa att vi inte vet var man kan få tag i honom. Men vet du vad som är direkt pinsamt?